det var länge sedan. Det var länge sedan. Hej, välkommen tillbaka. Jag måste fan bestämma mig för hur jag börjar mina videos. Vi börjar om. Välkommen! Välkommen till ännu en episod. Jag vet inte ens om det är episoder. Jag står här inne på Ugglan. I kväll ska vi spela en liten runda efter jobbet. Och Petter ska få välja ut lite från den här hyllan bakom. Ugglan står ju för throw and rethrow och det älskar jag och det älskar även Petter. Från den här hyllan kan man hitta allt möjligt godis och guld värt litterärt. Och med det ska jag se hur långt jag håller på banan antar jag. Butter and Midland Driver. Vi har ju oerhört mycket här. Och helt enkelt så är det bara inte den ska han få för han vet när han kastar. Han ska kanske få sig en stål. Jag har inte kastat stål. Nej, men jag tänkte. Det var Ryman. Den har jag. Den har du, den får du inte kasta heller då. Nej. Det är en Havoc. Så någon av de här driversna blir det. Det blir kul. Sen kanske du ska få en fullväxt Ruby att putta med. Eller som är det mitt eller? Inget jag skulle valt själv. Nej, jag tänker det. Jag tänker så. Det ska hitta någon putt här. Vill man ha bra tips på hur man kan kasta backhand så finns det en rolig video med honom på YouTube. Vad har vi där? En stenhård oklar putter. Den blir det. Nej. Jag får inte roligare. Vill du ta och blimdo så gör det så får det bli något. Ja, men du får putta med en Penrose. Penrose. Det blir en K1 kastarplast stål och det blir en Ruby midrange. Mm. Det. Roligt, väldigt intressant. En Ruby som är sjukt understabil. Hans overstable fairway driver från kastarplast, en K1 stål. Och om man nu vill putta med en Penrose 2402 overstable putt and approach. Ja. Dessa kommer även att finnas tillbaka i hyllorna när om du lyckas inte tappa bort dem helt enkelt. Det finns en liten det risk. Finns en risk. Dunder, då har vi de tre. Ja. Är du taggad sjukt på det? Jag är sjukt taggad. Och tanken, tänker jag, är att vi helt enkelt ska visa på att det är så lätt som att köpa risker som är begagnade och få roliga resultat. Verkligen. Eller hur? Det behövs begagnat. Alltså det finns så mycket nytt också, men man kan verkligen så här, hitta guldkorn eller lådan. Sådana saker som kanske inte är i produktion till och med. Till och med? Till och med, men G-Star Whale är det något nytt trevligt kanske? Men vad har vi här? T2, den fick du inte köra med då. Nej. Här är en Swirly Hades. Uff, den var fet. Den fick jag inte heller spela med. Ruby vill jag inte kasta. Vill du byta den mot något annat? Jag gillar att kasta putter. Truth? Du får en IMAC Truth, så snäll är jag. Så snäll. Vi byter den. Där har vi den. Då tar vi överstabilt, överstabilt, överstabilt. Vi ses på banan. Det gör vi. Mm-hmm. Sen kör vi. Ser vi stålen flyger mot vind. Den är väl stabil. Ja, ska vi se hur Penrose flyger. Ja, okej då. Du har ju alla tre, du måste värma upp alla tre. Den var överstabil nu. Och så en liten truth. Den har vi kastat den för. En truth-runda. Ja, du vet då, Lukas. Då är det första hålet här. Vi gör en liten lätt variant idag. Så vi kör en liten recap efter front nine. Och så recapar vi igen efter back nine. Men jag tror mycket av rundan kommer spelas med truth. Jag tänker bara gå på stora gapet och spela för par. Gör det. Inte stora gapet, men den går upp i par. Den ligger. Här är Petter på Action News. Vi är på front nine. Lukas, hur går det för dig med det här kastet? En liten kort summering av diskarna. Penrose, lite mer stabil än vad jag är van vid. Jag är van vid Mercy. Det är snäppet mer stabil. Truth, lite mer understabil midrange än vad jag är van vid. Men riktigt nice glide. Du har haft fantastiska turnover kast med. Ja, men också några träffar. Jajamän.
stål, mycket mer stabil fairway driver än vad jag är van vid, om jag kastar river som är lite flippig till och med. Jag tror jag måste bara lära mig av de kasten jag gjort hittills på banan för att ta med mig den kunskapen till back nine. Jag tror att jag borde i alla fall få några birdies och förhoppningsvis inte gå värre än plus 5. Det är planen, så får vi se hur det går. Ja, lägg till 4 till så ligger vi på plus 9 efter 18 hål. Rysk roulette med 3 diskar från Ugglan. 9 av 10 kan jag recommend. Det är en läxa kan man säga. Men vill du öva så kanske inte det bästa, men det var väldigt roligt. Du fick kasta många olika kast. Och du fick se hur de flög och fick vinklar ut från det. Nästan lust att köpa en Truth, den var trevlig. Lite för understabil. Kanske lite inspelad. Precis, men spelar man in Penrose som är en ganska överstabil putter så tror jag att den kan bli trevlig. Väldigt bra i spin putt. Och som du säger. Ja, som vi säger, spin it to pin it.